Välkomna till kanalen. Jag heter Max Willman, tidigare stridspilot på JAS 39 Gripen. Och idag ska vi titta på alla nya supervapen som Ukraina har fått av väst. Varför skrivs det så mycket om dem och varför påverkar de konflikten så mycket? Häng med, nu kör vi. Och det första vi ska kolla på är naturligtvis det här med medias logik, det vill säga Aftonbladet är ju duktiga på sånt här. Storm Shadow då, Stormskugga skapa kaos för Putin. Media älskar ju den här typen av logik och headlines. Ja, och det är ju vad det är. Men inte bara av den här anledningen så är det en stor påverkan med de här typerna av system såsom Himars och Storm Shadow, utan det det handlar om är ju framförallt räckvidd. Och om vi tittar då på en 155 mm haubits som är ju eh, den av Ukrainas system som eh, gick längst. Det de hade tillgång till innan kriget, det vill säga en haubits på 15,5 cm. Eh, sen finns det naturligtvis haubitsar eh, med mindre grovkaliber, 120 mm, det finns eh, vanliga kanoner, det finns granatkastare och så vidare, men alla de går ju kortare än en 155 mm haubits. Då pratar vi alltså om en räckvidd på mellan 30 och 40 km, så 3-4 mil. Tittar vi på Google Maps här och vi lägger till exempel då en vi vi säga, vi lägger en punkt i Bachmut. Som om du körde fram en sån här 15 cm med hela vägen till frontlinjen vilket du naturligtvis inte gör utan du har ju den bakom fronten för att du ska kunna undgå en del av motståndarens artillerield och även eh, kortare <går> räckviddigt artilleri från motståndarna. Men om vi då lägger med tanken bara för, som en illustration att vi planerar placera en Haubitz mitt i Bachmut och så skjuter vi på mål inne i eh, Ryssland då. Då kan vi då ta ungefär 4 eh, mil här, jag ska zooma lite så ni ser lite bättre. Eh, 36 där och om vi går ut till 40 km då. Som allra längst pratar vi alltså om ett avstånd på ungefär 4 mil. Då kan man slå mot mål som är 40 km, det vill säga ungefär den här eh, delen. Så antagligen vill man som ryss, då, om Ukraina har tillgång till 155 mm saubits, inte placera för mycket logistik i det här området om Ukraina då har möjlighet att slå med det med sina artillerigranater. Vi får lägga till att i princip en stor del av västs delar, det vill säga signalspanningsflygplan, signalspaningsfartyg, All, all, allmän signalspaning är placerat här nere i det här området runt Ukraina och hjälper naturligtvis Ukraina med underrättelser så att de har bra måluttag med mera. Det är ju, stöttar Ukraina mycket med det. Men låt oss säga då att, att man har bara tillgång till en sån haubits eller såna haubitsar. Då är ju, placerar man som rysk då sin logistik, sina, sina bränsledepåer, sina sådana här varuhus med artilleriammunition, ammunition, förnödenheter, förpläglad med mera. Mer än 40 km bort från fronten så är man i princip helt säker. Och då är det därför som HIMARS och de här är så viktiga därför att den standard HIMARS-raketen går alltså 70 km, det vill säga tre mil extra minst. Och det finns ju avancerade raketer som går ännu längre. Jag tror inte att de har fått tillgång till de raketerna, men låt oss säga att vi bara tar samma Samma karta och så lägger vi ut 7 mil istället. Och som sagt, det är illustrerat. Då hamnar vi så att säga nästan hela vägen framme vid Donetsk. En del av Donetsk täcks in, den här Alchevsk täcks in och så vidare. Det vill säga att området som, gör, som man måste flytta bak de här stora logistikhubbarna blir ännu mer från fronten. Det vill säga att du måste köra tåg längre bak från fronten, du måste ha tillgång till fler lastbilar för att få fram dina grejer till fronten. De här lastbilarna i sin tur, lastbilskolonnerna är ju utmärkta mål för drönarattacker med mera, med mera. Det tar längre tid, det förbrukar mer drivmedel att få fram förnödenheter med mera. Så att de här extra kilometrarna, extra milen i det här fallet, gör stor skillnad för hur Ryssland måste anpassa sin logistik. Då tar vi ChatGPT igen och så pratar vi om Storm Shadow som är den här nya kryssningsroboten som Storbritannien har, som de har gett till Ukraina. Och vi pratar alltså, öppna källor säger att de har mellan 400 och 700 sådana här kryssningsrobotar, Storbritannien, så att de har ju naturligtvis inte gett alla till Ukraina. Så vi pratar om, om man jämför då artilleriammunition, så använder Ryssland under första året i Ukraina ungefär 10 miljoner olika typer av artilleriammunition. Här pratar vi några hundra kryssningsrobotar. Det är extremt stor skillnad, alltså extremt liten andel ammunition och HIMARS. Jag vet inte hur många raketer de har fått, men jag kan tänka mig att det är hundratal också. Även om det skulle vara tusentals så är det en väldigt liten del jämfört med alla ammunition som används i ett krig. Eh, om vi då pratar Storm Shadow, då pratar vi alltså att det är inga problem att nå eh, hela delen fram till eh, ryska gränsen. Eh, naturligtvis samma sak där, man släpper ju inte de här precis vid fronten. Men de har ju andra fördelar med de här att du kan nå en bit ner mot, mot Krim också. Om vi leker med tanken istället att vi tar bort eh, vi tar från Cherson. Som sagt man flyger inte hela vägen fram till Cherson och fäller de här men eftersom man kan flyga lågt så eh, kan man ju komma nära. Vi pratar 250 kilometer, då pratar vi alltså att man täcker, kommer ner till eh, Sevastopol då, som är en viktig rysk eh, flottbas. Eh, och kan vi lägga till det också att öppna källor säger 250 kilometer men vissa har pratat upp till 560 kilometer. Så det är ju hemligt hur långt den går exakt men den täcker ju en extremt stor andel av, av det området som Ryssland har ockuperat i Ukraina. Här har vi HIMARS, det här raketartilleriet. Det ska alltså inte jämföras med något andra världskrigs raketartilleri till exempel. när man skjuter salvor utan här skjuter man alltså precisionsraketer som träffar det de vill träffa. Och Storm Shadow det är ju en kryssningsrobot, eh, stealth-profil-ish, pratar man om, alltså en låg radarsignatur. Det vill säga, den går att hitta naturligtvis på, med radar, men det är svårt. Eh, det med, med kryssningsrobot jämfört med artilleriammunition är ju också att man liksom skulle kunna programmera den, att åka ut över hav, komma på låg höjd in från havet då, till exempel, istället för att komma i en rak bana som ju gör. Eh, för man kan naturligtvis, en del av motverkare här för Rysslands del är ju att sätta närskyddsluftvärn runt sina varuhus så då kanske man kan fortfarande ha stora varuhus medan stormkärror då kan komma in från en sektor som kanske är mer oförutsägbar vilket kräver ännu mer luftvärn och så vidare och så vidare. Så det den här ammunitionstypen gör är ju alltså att den tvingar Ryssland att sprida sin logistik, köra längre och oftare och fler lastbilar vilket i sin tur tar mycket mer tid, gör det mycket mer sårbart gör att förbrukningen av ammunition i fronten för ryska system kommer behöva gå ner och så vidare och så vidare så att det blir en kaskad av följdeffekter av att bara ett fåtal hundra stormkärdar och ett fåtal hundra sådana här raketer kommer fram. Och det har vi redan sett och det ställer till det för ryssarna väldigt, väldigt mycket. Så det är därför de här systemen är så påverkande. Det här är en liten karta från militärland som visar på fronten och som sagt inga problem att nå med de här systemen på hela det här territoriet och med Storm Shadow till och med ner på stora delar av Krim. Vi kanske inte når till Kertsbron än men ger en liten motoffensiv så kan vi göra det också och då blir situationen naturligtvis väldigt, väldigt besvärande för de antal hundratusentals ryska soldaterna och all utrustning som de har i, vid fronten och i det här området. Det var det jag hade om det här och kommentera gärna här nere vad ni har för funderingar och frågor om det här. Som sagt en lite mer teoretisk video, skriv gärna och berätta vad ni tycker om det. Vill ni ha mer sånt eller vill ni att ni ska prata om någonting annat? Vi kan väl också säga det att som vanligt vill jag jättegärna att ni prenumererar på kanalen. Det är många av er som inte gör det. Gilla videon för algoritmen. Och vill ni bjuda mig på en kopp kaffe eller varför inte en sån här så har ni länk till Swish och Kofi här nere också. Mina sociala medier, jag skriver mycket på Twitter om, om Ukraina-kriget. och nyheter som kommer ut där, ibland till och med snabbare än, än vanliga mainstream-media. Så följ mig gärna på Twitter, Instagram och anmäl er till mitt nyhetsbrev och till nästa gång så får ni ha det bra och fly safe.